Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag öppnar vi Barry M's adventskalender. Och till skillnad från förra året och tidigare år så är det här även en sminkkalender. Det här är beauty, det är vad jag förstått det som smink, nagellack. Ja men blandat inom skönhetsspektrat och det känns skitkul. Vad jag förstått det som så är också alla 25 produkter limiterade produkter. Så de finns inte i deras ordinarie sortiment. Vilket också är väldigt roligt tycker jag. Och jag är jättetaggad på att öppna den här ifrån Barry M. Är den ihopklistrad här också? Jag har redan tagit bort typ 7 klistermärken för att få av den här sliven. Och den här är jag så taggad på. Jag tror att den här kommer sälja slut jättefort. Den är ganska billig. Speciellt om det är mycket smink i den så tror jag definitivt att den kommer att gå hem hos folk. Den var jättefin förra året, men för helvete, det är ännu fler. Jag har på riktigt tagit bort typ 10 klisterlappar nu. Oj, det var inte en sån som jag trodde på insidan. Det är som... Oj, oj. Okej. Hehehe. Lite vinglig då. Det där var mitt fel snarare än... Eller nej. Hur gick den sönder? Den ska ju sitta så här, ser ni? But it broke. I'm sorry. Sorry. Tur att jag inte ska ha den stående framme hela december. Jag tog inte bort klisterlappen ordentligt. Trots att jag tyckte att jag tog bort 100 stycken. Skitsamma, jag låter den ligga. Men jag är i alla fall skittaggad på den här. Jag tror att den kostade ungefär 800 kronor. Jag har fått den ifrån Barry M. Eller distributören i Sverige som har Barry M. Och det gör mig jätteglad. I'm very excited. Och Barry M är ett fantastiskt budgetmärke. Eller prisvärt märke kanske man ska säga. Otroligt hög kvalitet. Väldigt roliga kategorier. Nej men alltså... Ett fantastiskt roligt märke, så det är jättekul att de gör 25 limiterade luckor. Och jag kan också säga det att Barry M är ju då brittiskt. Därav 25. Låt oss börja med lucka nummer 1. Glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Och det gör mig jätteglad. Lämna också jättegärna en kommentar och tummen upp om du gillar den här videon. Om du har några åsikter, lämna 7 kommentarer för all del. Just makes me happy. Och ja. Låt oss. Nej! Jag som tyckte att jag var så försiktig. Fuck, BB. Jaha. Jag ska säga det att jag plockade upp alla och sen flyttade jag hela den här stolen så jag rev ner alla en gång till. Så om någonting är sönder nu så är det kanske inte Barry M's fel. Nu är ju då ingenting i ordning. Här är 3 och 2... 11, 5. Låt oss ha en liten sorteringssituation här. Medan ni skrattar åt mig. Är det någon som kan berätta? Jag är ett vandrande skämt. Ja jävlar, vilken dag. Okej, nu har jag ställt dem i fin ordning här. 1, 2, 3, 4 och så vidare. Så nu öppnar vi Barry M's adventskalender. Jag hoppas att ingenting är sönder. Jävla idiot det är vad jag är. I första så har vi fått deras Dazzle Dust. Och jävla vilken fin färg. I bronzed pink. Kolla, det är typ som en koppar. That is very pretty. Okej. Very pretty. Dazzle Dust. Jag har inte testat Dazzle Dusten ifrån Barry M. Om jag redan har slängt lite marken så kan jag lika väl slänga. Jättekul med sminkprodukt i första. Jag hoppas ju då personligen att det kommer vara mycket smink i den här. För då kan det bli en av de bästa sminkkalendrarna i år. Lucka nummer 2. Nail polish. Åh, det här är min favoritformula på Barry M nail polish. De har flera. Det här är deras typ cream... det står high shine, men det är typ deras cream nail polish. Och de sitter jättefint. Alltså de sitter superfint hela dagen. Älskar förpackningarna, finns i sjukt många fina färger. Den här är i färgen Wisteria. Men som sagt, jag är ganska säker på att de här sakerna inte går att köpa utöver kalendern liksom. Men sjukt fin färg, nagellack, love it, love it, love it. Men för helvete, nu får ni väl ändå ge er. De här vill inte bli öppnade hörni. Jag kan bara säga det här och nu, de vill inte det. Det här är deras lip rehab i... Men snälla! Vad är det här? Det här är deras lip rehab som är lip mask. Och det här är i färgen eller smaken clementin. Jag har vanilj. Alltså jag älskar de här är skitbra. Alltså svinbra. Verkligen.
Jag har ganska mycket videor där jag testar början på min kanal, om ni är sugna på att göra mer. Och precis som jag säger nu, så fort kalendrarna börjar tunna ut, vilket är snart, då kan jag börja göra lite mer dedikerade videor igen. Så vill ni se saker som full face Barry M och så gör jag gärna det. Annars kommer definitivt lite av de här grejerna att dyka upp i testa smink från adventskalendrarna. Men Clementine Nourishing Lip Mask, skitkul, full storlek också. Åh, sen har vi ett nagellack. Oj, samma formula. Alltså den här High Shine i en riktig så militärgrön. Åh du satan vad vacker. Den heter Pine. De här två färgerna. Det här är typ min själ i de här färgerna. Jävlar vad fina. Okej. Super, superfina. Klicka nummer 5. Nagellack igen. Oh, där har vi en Jelly High Shine i en mer kromig färg. Det här är i färgen Sprinkles. Och den är, jag vet inte, iridescent. Åh, det är som två små kulor i den här. Jag gissar att det är det som ska hålla dem separerade. Alltså att det inte ska bli en klump av pigmenten. Men det är typ som en skimrig, lite mer translucent nagellack. Jättefint i Sprinkles alltså. Okej, vi ska se. Sedan har vi lucka nummer 6 eller 9. Jag bara tar en utav dem. Där har vi en liten scrunchie. I don't love that for us. Alltså, gullig ändå. Men jag hatar utfyllnader. Jag är så trött på utfyllnader. Och ärligt talat, Barry M kan bättre. Jag vet att de kan bättre. Med det sagt, de har verkligen tagit ett steg i rätt riktning med smink och nagellackskalender i ett. Så de är förlåtna, bara inte blir för mycket sånt här, tycker jag. 7. Och skönt var när jag ställde dem i ordning. Kanske ska jag börja med att riva ner saker lite oftare. Kanske inte 3 gånger. Oh! Samma typ av formula igen. Och det här är i Cornflower. Jävlar. Alla färgerna är väldigt färgglada. Men de är lite så här muted. Alltså det är nerblandat lite svart eller vitt i dem beroende på vilken färg det är. Så att de liksom mjuknar av lite. Och inte blir lika skrikiga. Och satan. Så fin, okej. Mycket bra färgval hittills. Till skillnad mot de andra kalendrarna som har varit väldigt mycket, alltså nagellackskalendrarna. Väldigt mycket orange, rosa, rött. Vilket ni har sagt att ni inte tycker är super nice. Så det känns ju roligt tycker jag. Lucka nummer 8. I 8:an så har vi ett lip sheen. Det är alltså ett lipgloss gissar jag. Ja, lipgloss i färgen So Golden. Också den är full storlek i, den är genomskinlig med guldglitter i. Fan vad nice. Om ni inte visste det också, allting från Barry M är veganskt och cruelty free. För er som värderar det högt. Guld. Guld. I love guld. 9. Full capacity conditioning och defining lash primer. Så en fumlig idag. Kanske ska ta en paus då. Efter den här. Det här är i alla fall en, ja, en lash primer. Som du har alltså under din mascara. För att framhäva och vårda. Gud hur mycket glitter har överallt. För att vårda dina fransar lite extra. Love that for us. Jo. En till sånt här dazzle dust. Oj. Lägg av, kolla färgen. Det är typ en skimrig lila med rosa glitterkorn i. Ho, ho, ho. I love glitter. Kan ni se det eller? Att jag gillar glitter. Okej, lucka nummer 11. Ja, åh. Det här är deras Jewel Log Lip Balm. Jag har testat lip balmen och de är jättebra. Precis som läppmasken, de kan verkligen det. Men det här måste ju vara då en nu ska vi se, limiterad doft. Den här ska jag 100% spara, sen ska jag bryta mig in i. Släpp. Jag vill veta hur det doftar. Mm. Som en julig cola. Och som sagt, den här är sjukt lik konsistensen. Typ Lenage Lip Mask typ. Okej, I'm excited, I'm gonna try that right after this video. Lucka nummer 12. Nail polish. Åh, vilken färg. Vilka jävla fina färger. Förlåt, men hur är det här inte
Jag måste ta fram alla bredvid varandra. Jag vet att ni kommer få se dem sen. Men hur är det här inte de perfekta höstfärgerna? My lord. Jag ska ställa dem här fint så ni kan beundra dem. Det här är ju en jättefin mix. Den här som vi fick nu sist heter Poisentia. Så säger man inte. Men det där med uttala saker har vi redan släppt. Det är redan bakom oss. Jättefina färger. Sjukt bra mix. Okej. Okay. I'm excited. Det här var bra från Berry M. Sedan har vi en Bold Waterproof Eyeliner i teal. Och snälla den här färgen. What the fudge. Vilken fin färg. Snacka om teal. My goodness. 14. Allt smink är också i fullstorlekar kan jag säga hittills. Nej, inte lash primer kanske. Det här är den matchande, det här är lash primer. Och det här är den matchande full size mascara. Full capacity waterproof volumizing mascara. Jag kan säga det rakt upp och ner här och nu. Jag ska fan ställa upp allting här uppe eftersom jag ändå, eftersom jag kan. Jag tror att det här kan vara en av de bästa kalendrarna för smink i år. Jag tror faktiskt det. För prislappen, jag tror fan det. Kolla bara redan. Om man också då gillar smink och nagellack, då är det här en win alltså. It's a win. 15. Där har vi en pensel. En jättemjuk och fin pensel. Stor och fluffig. Och jättesnygg i förpackningen. Okej, okay, I love that for us. Gud vad roligt, den lägger vi här bland de andra. Så susigt det blir. Då borde jag lägga nagellacken lite längre bort nu när jag gör det så fint på mitt lilla bord, eller? Åh! Oh, vilken jävla kalender! Vilken fin färg! Det här är i färgen cinnamon. Jag behöver inte öppna fler luckor. Jag tycker redan att du ska köpa den här kalendern. Gillar du smink? Nagellack, då ska du köpa den. Nej, du ska inte, förlåt, jag ska aldrig säga att ni ska saker. Men jävla vad ni borde köpa den här då. Den är väldigt billig, jag gissar att den här kommer sälja slut fort. Lucka nummer 7. Buff och Balm i Cranberry Haze. Det är en ny doft. Jag har de typ blåbär och lite sånt hemma. Det är alltså typ som en läppexfoliering. Nu står ni upp. Vi har bråkat färdigt nu, Berry M. Det är typ som en exfoliering till läpparna. Läppskrubb. Very nice. 18. I'm so happy. Vad är min absoluta favorit Berry M produkt? Ni kanske såg vad det var för produkt nu. Men jag vägrar att visa den förrän ni kommenterar den. För vad är det absolut bästa? Jo, det är deras Fresh Face Line. Och framför allt deras cheek och lip tint. Och här har vi fått en helt ny färg, tror jag. Den heter Precious Rose. Fullstorlek, alltså hela Fresh Face linjen, både primers, foundation, concealer, de här lip tint eller lip och cheek tintsen, de är så jävla fina. De är alltid slutsålda för de är så jävla populära. Med all rätt. Alltså de är så fina. Shit, alltså vilken kalender. En gua sha för ovanlighetens skull, med andra ord. Det här är min mest, alltså det här är den typen av produkt som jag har fått i flest kalendrar i år. Det är alltså ett baseringsverktyg för ansiktet. Och jag vet inte hur många sådana här jag har fått i kalendrarna i år. Den som räknar ihop det efteråt alltså, den vinner ett pris. Svinmånga, kul grej. Men för mig som har då öppnat 663 och en halv adventskalender, blir inte så imponerad längre. Vi har 6 stycken kartonger kvar. Och där har vi också en liten nagelfil. Vi har inte fått så mycket nagelfilar, men här gör ju faktiskt Berry M då någonting som jag gillar. Det här är en ordentlig nagelfil. Det är med de olika, ni vet, du vet hur coarse de här är liksom. Det ser också ut som att det är flera lager, det är det. På den här, det här är en rejäl nagelfil. Och Berry M är ju ändå ett nagelmärke. Så är det någon kalender där man får ha nagelfilar, så är det 100% i ett företag som har egna nagellack liksom. So I'm kind of happy about that. 21. Oh, en liten svamp har vi fått. En röd julesvamp. Den känns ganska mjuk och härlig. Den blir det definitivt ett test på. Jag tror kanske att vi får göra ett speciellt video med test på just den här kalendern, tror jag. För det är, jag vill testa allt det här typ. Very excited. Okej. Okay.
22. Vi börjar närma oss slut. Vi har fått en lipsheen igen i färgen Candied Charm. Charm, förlåt. Jag kan ju för fan inte läsa. Charm. Superfint. Lite så här karamelligt och mysigt. Litet gloss i full storlek. Jävlar vilken fin. Den här kommer folk att tycka om alltså. Och tycker ni inte om den här, då blir jag chockade. Jag tycker jättemycket om den här. Lucka nummer 23 har vi ett nagellack till. Oh! Det är en guld. Alltså en guldnagel. Jag tror aldrig att jag har haft guldnaglar. Sjukt söt. Låt mig stoppa det här bland dina syskon. 24, våran julafton alltså. Där har vi fått en lip scrub i gingerbread. Matchande då den här Jewel Log lip balmet. My goodness. Låt oss se. Den här är ändå tung. Det är nog ett nagellack här skulle jag gissa. Men ni vet att jag, oj, jag glömde den här lilla tofsen. Det är säkert ett nagellack i den här och det är okej. Vill jag bara säga. Men jag önskar verkligen att kalendrar skulle ha något extra roligt i julafton då, eller juldagen som de firar varje år. Det var inte det, okej. Oj, det är en sån här massör ni vet till ansiktet. Det här har vi inte fått, i alla fall inte i full storlek så här. Det har vi inte fått i tvärmånga kalendrar. Men jag tror att många skulle tycka om det även om jag är, ja, jag har liksom. Så är det med det. Det här är Berryhams adventskalender. Om jag inte missminner mig, typ 800 spänn. Och jag tycker att det här är mycket för 800 spänn. Vi har liksom, ja vi har bra, ni ser ju det här framför er. Jag zoomar in det också givetvis. Nej men alltså, så bra. Och nagellacksfärgerna är så jävla fina hörni. Det är helt vansinnigt. Jag gillar verkligen den här kalendern. Jag tycker Berryham har gjort ett fantastiskt jobb med den här. Måste jag säga. 10 av 10 för prisklassen tycker jag. Jag vill jättegärna höra era åsikter här nedanför. Om ni också tycker att den här är bra. Då ska jag definitivt beställa en här nu innan ni säljer slut på dem. Så ska jag tävla ut den på min Instagram sen. För den här är så bra. Jag är så glad att jag öppnade den här. Tack för att ni kikade idag. Den finns länkar här nedanför med en reklamlänk. Om ni vill stötta mig och kanalen. Så syns vi igen snart. Hej då.